Välkomna till Sparpodden 400 med Alexander Gustafsson och Günther Mårder. Fantastiskt, Günther, att ha dig här. Är nu är du tillbaka på nyser, brottsplatsen. Nyser, ja. och du, det här är ju avsnitt 400. Jag har ju dukat upp ett ordentligt buffébord här. Det är bubbel. det är... Pinnar deluxe, alltså, säger jag. Vet... Det, där, det där är inte standardpinnarna som man brukar bli bjuden på på mina fester. Nej, nej, nej. nej. Du, nej. Det, här är ju, det här är de billigaste jag kunde hitta på överskottsbolag. Är det på riktigt? För de är också extra långa? De är extra långa, men jag tror att det är kilopriset som väger upp det ganska mycket. Undrar, är det Kinderägg? Är det en överraskning här på festen? Det här är ju, är ju för dyrt. Ja, det är ja, ja. ju ett äh, gängse liksom, mm. varumärke. Så här har vi ju någon finsk Muminägg. Ja. Äh, och glutenfria dessutom. Och sen har vi riggägg. Ja. Också otroligt billiga. Någon av dem har jag för mig kan ha gått ut. Eh, ja. Kunde inte få till champagnen. Och det är också eh, alkohol i det, så det ska mm. vi inte uppmana. Nej. Men jag hittade lite billig champis i alla fall. Det är gott. Och sen har vi såna här eh, studentglas. Studenten är ju över. Ja, de är billiga, mitt som billiga nu. Är över, eh, mm. nyår över. De är billiga. De får mm. inte ut de här. Så de här lyckades jag håva in ganska billigt också. Mm. Så allt i Sparpoddens namn. Vilket firande. Vilket ja. firande. Avsnitt 400. Ja. Det är stort. Det här hade man inte kunnat tro där när första avsnittet gick av, av stapeln. Sen ska man väl vara noga med att säga att egentligen, nu ska vi inte förstöra den här festen, Jag vet så, att du ska säga så det. är det långt fler än 400 avsnitt <laughs> ah, till följd av vår konstiga ja. metodik inledningsvis, där alla specialavsnitt, de fick inget nummer. Och det här är ju helt och hållet på dig. Ja, för sen dess har ni slutat med det. Alla avsnitt har ett nummer. Alla av, har ett nummer. Mm. To be fair, Sparpodden har ju sänts varje onsdag mm. sen september 2013 när du och Jan drog igång det. det är bra, det är bra. Så att varje onsdag. Sen har du sänts några extra avsnitt. Mm. Men varje onsdag. Så För det, inte skål på det. Skål, skål till lyssnarna. ska vi säga. Det är ju tack vare dem som ja. den här fortsätter. Mm. Mm. <laughs> den där var inte utgången. Nej, Nej. men den var lite ljummen. Ja det var det var. <laughs> men så får det vara. Ja. Men du, det är, Avsnitt 400 det är ju svårt att greppa. Mm. Ni gjorde ju de första 90, eh, tror jag, eller kanske första 100. Mm. så att, eh, det, är inte, det är inte majoriteten, men ni satte ändå ett stort avtryck. på det, det och Ni liksom gjorde ju den till vad den är fortfarande. Sen har de tagit lite olika skepnader genom året. Det har varit olika programledare. Nu här senast är det jag som kör mycket med gäster. Eh, men där i början, när ni liksom kickade igång det, vad tänkte, vad tänkte ni då? För då var ju podd ganska nytt. Så det var inte ja, det fanns, det fanns ingen eh, finansrelaterad eller liksom ekonomirelaterad podd i Sverige, Nej. utan det var ju underhållarna. Och det var framför allt manliga komiker och tänkare. Det var ju där. Det var, ju så här, det var Sigge och, och Alex. Filip Filip Fredrik. Fredrik fanns där. Värvet var ju jättestort. Så där hade du de som dominerade toppen. Men nu har det verkligen blivit en bredd. Om man tittar på utbudet och vilka som producerar så är det något helt annat. Men därför var det ganska annorlunda när vi ville testa det här konceptet. Och jag och Jan gjorde en testinspelning med telefon där vi bara spelade in lite gött tjat, så här när vi satt och snackade om marknaden och ett potentiellt upplägg. Och han satt och käkade banan hela den där testsändningen. <laughs> Sen spelade han upp det för, jag tror att det var för Alex Schumann som fick uttala sig om han trodde att det här kunde bli någonting. Eh, för de hade träffats på Club Marbella, eller motsvarande. Något <laughs> okay. jättedyrt <laughs> ställe <laughs> ja. så, som en annan bara sett bilder på i resekataloger och liknande. <laughs> eh, men men eh, vi fick bra gensvar och så tänkte vi så här, men det är mycket lättare att få någonting gjort om man begränsar det i tid och begränsar omfattning och konsekvens av beslutet. så att Internt så sa vi bara att så här, vi testar, vi gör 10 avsnitt. Når vi 10 000 lyssnare, då fortsätter vi, eh, för då är det för bra för att inte göra det. Når vi inte 10 000, eh, då var det en rolig grej en rolig grej som vi har provat och lagt på hyllan. Eh, och, vi fick 10 000. Vi fick 10 000, men, men det fick ju hetsas fram. För att jag tror, det var ju exponentiell tillväxt som vi har verkligen fått lära oss nu i den digitala ekonomin eh, på slutet. Men det såg väldigt mörkt ut, typ avsnitt sju. Och sen gjorde vi ju Börs, tror jag det var, avsnitt 10 eh, oh, Så att vi verkligen bjöd in. in. Då försökte vi skapa en hysteri kring att rekommendera de lyssnare som hade hittat oss att rekommendera ett andra. Det handlade mycket om att bekräfta. Sista i sociala medier och bara visa vår kärlek till de som hade hittat till oss och få dem att vilja sprida ordet vidare. En tidig så här influencer marketing mm. egentligen, ja. innan det fanns riktigt influencers. Och Det var ju då ganska ovanligt att en bank dessutom skulle göra något sånt här. Eh, När Nervositeten var ju fullständig från compliance. Ja. Eh, ska man säga. Det, vi fick inte det varmaste stödet därifrån. Och, eh, jag fick ju lära mig längs resans gång också att det gäller att förhålla sig... då satt och lyssnade på varje avsnitt innan det fick släppas. Sen när de märkte att vi hade lärt oss var gränserna går, till exempel så fick jag ju lära mig att man får inte säga att någonting är på ett visst sätt, inte ens som en person. Jag har ju, och det kan bli första varningen här idag, precis i detta nu, nu, nu stänger det nog förmodligen när vi spelar in det här, eh, så pågår det en kapitalanskaffning i ett bolag som heter Fuelmatics. Och Fuelmatics, det kanske känns igen för några av de som har lyssnat på, på mig tidigare. Det är alltså en, en efterföljare till Autofill, som var ja. min stora smäll ja. på 90-talet. Det är samma person som ligger bakom det här bolaget, det är samma teknik. Lite uppgraderat, men det handlar om att automatrobottanka bilar ja. med bränsle. Och Jag uttalade väl mig ganska skarpt, jag tror att det var i det här fallet. Men där fick jag lära mig att man måste säga att min uppfattning är att personerna bakom det här bolaget bara är ute efter att blåsa privatsparare på pengar och kommer att vilja ta ut de där pengarna själva genom att man säljer av aktier. Och att min uppfattning är att det är deras affärsidé att egentligen blåsa småsparare på pengar. Just det. Men det är inte deras affärsidé? Uh, nej, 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 det är inte formellt. Men jag måste lägga till det min uppfattning är För att du måste alltid kunna bevisa det du säger. Och det här var väl färskt, om vi tittar tillbaka för en tid sedan. Ebba Buschs uttalande. Mm. Uh, om hon istället hade sagt att min uppfattning är att det är märkligt att få möta en tidigare dömd brottsling som försvarsadvokat på andra sidan. Visst var en försvarsadvokat? Att det var I hela den här bostadshärvan? Ja. Hon pekade ju på någon och ja, berättade vet. att det var en dömd brottsling. Just det. Men du har ju zonat ditt straff, och det är väl det, tror jag, som gör att man ska inte uttala sig på det sättet. Men säger du att min uppfattning är... Kan du Alexander bevisa att din uppfattning är, Jag är “jajamensan, det kan jag göra”. Men du, frågan är, så här, fungerar det här i relationer också? Det kan ju I, vara rätt spännande om man ska i, ta med det hem. Jo, det kan man väl alltid säga. Så här. Jag sa inte att det var så, jag sa att det var min uppfattning. <laughs> Min uppfattning är att du aldrig gör någonting av hushållsarbetet hemma. <laughs> det är min uppfattning. Den <laughs> <Exakt. laughs> skiljer sig den från verkligheten, men det är fortfarande min uppfattning. Ja. Ja, men mm. där, där är ju compliance då, <laughs> vi ska tillbaka till några rödtråd. Ja. De är ju väldigt viktiga med att precis, du får inte säga svart eller vitt. Och inga, inga rekommendationer. Men trots detta så kunde jag ändå en bank och Nordnet få ut en podd. Ja, och, Där... inga rekommendationer. <laughs> och inga nä, rekommendationer? Nej, men du kan ju säga vad du själv gör. Och det var ju det som var fantastiskt med, med ah, just det. Att det ja. är inte några rekommendationer. Men så här gör jag och det blir ju starkare än, än en re rekommendation. Ja. Det blir starkare för mig att eh, visa vad jag gör än att säga vad jag tycker att man borde göra. Och Jag är förvånad att inte fler gör det. För det är väldigt många som mm. tycker och säger, så här bör man göra, och så här ska man lägga upp, och så här bör alla månadsspara, eller de här ja. är en bra diversifiering. Men vad de här tyckarna gör själva, det är inte alltid helt transparent. Och de har nästan ingenting att tjäna på det. N när jag har delat med mig av min portfölj, så finns det ju bara nersida. Just det. Alltså, jag, jag kan inte tjäna någonting i renommé på att göra det, annat än att det kan driva frågan om transparens. Ja och göra det med trovärdighet. Men i grund och botten så... Om, För om aktien går ner, då blir det marga på dig? Ja, och då, då faller ju hela min gloria. Så här, varför ska man lyssna på honom? Titta på hans egen portfölj. Just och om portföljen går riktigt bra, då är det så här, ja, men Det är väl klart, det är de, de, nej, ja, inte Mårders portfölj. Han har drivit kursen? Nej, inte nödvändigtvis det. I ett kortsiktigt perspektiv, ja. Men går man då in och tittar ja. på handelsmönstren och säger att ja, det fick en initial kursreaktion kanske på 30 procent när jag gick in i aktien och sen sålde jag fem år senare, ja. vilket är det normala. Då kan man tänka sig att den effekten har klingat av ah. Inte att bolagets <laughs> prestation är det som har väglett den. Ah. För så var det ju till exempel det, om vi tar i City resan mm. som jag gjorde. Det blev ju tio gånger pengarna i sista försäljningen. Jag gjorde en halveringsmetod två gånger. Vänta nu, vad betyder det? din halvera. Ja, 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 det är min, min investeringsstrategi. Så att jag tror att jag pratade om den en hel del i början i Sparpodden. Men när du står inför att göra en exit i ett innehav, Gör inte en full exit. Mm. för Det vanligaste problemet som vi ser hos privatsparare är att man säljer vinnare för tidigt. Ja. Och därför kan man rädda väldigt mycket pengar i avkastning genom att jobba med halveringsmetoden. Så att när du har bestämt dig för att jag ska göra mig av med den här axeln då har du rätten att sälja hälften av innehavet. Ja. Hälften måste du behålla och du kanske måste vänta så får du bestämma periodicitet. Det beror ju på hur lång horisont du har för dina investeringar. Men tänker man att en investering är normalt sett två till sex år då kanske man ska ha en regel som säger att det måste gå minst en eller kanske minst tre månader innan nästa halvering är möjlig. Just det. Så att Då halverar man igen och då finns det fortfarande kvar en fjärdedel av innehavet. Och sen halverar du det igen och då är du kvar en åttondel av innehavet. Så att det hela tiden finns kvar. och Sen måste man ju bestämma sig någon gång för ja, när klipper man det sista. Men gör du det här för att du inte längre tror på bolaget eller för att det har blivit för stor vikt i din portfölj? Eh, det kan vara en, en kombination ja. av, av flera. I Ivisitys fall så, så var det ju det. Jag menar, bolaget gick, gick bra, eller började få utsikterna att kunna bli riktigt bra. Ska jag säga. För det går inte bra än. Eh, men värdet är tio gånger högre ja. då, när jag sålde senast, än vad det var när jag gick in. Men de tjänar ju fortfarande inte pengar. Nej. Men utsikterna för att kunna tjäna pengar ser riktigt goda ut. Det gjorde de inte då. Mm. Och det var, har ju varit nya emissioner längst vägen. För jag, jag bara tänker så här. På tal om att man säljer ofta sina vinnare för alldeles för tidigt. Mm. För jag håller med. Det är, ju, det är ju extremt svårt att låta dem rida hela vägen ut. Och Någon skulle ju kanske då hävda att ah, men du låter ju inte dem rida hela vägen ut om du halverar dem. Mm. Du, får ju, du går ju miste om den andra halvan. Ja, men, men någon gång så måste man ju bestämma sig för att sälja, ja. om man inte är i evig köp och behåll. Ja. Så att, ja, men Jag tycker det är en bra, bra kompromiss. Ja. Har du bestämt dig för att sälja, då har du rätten att sälja hälften, om man sätter upp en sån investeringsregel. Ja. Och Sen bestämmer bestämma hur lång tid måste det måste gå innan du har rätten att sälja nästa. Och Skriv ner det här och om du bryter mot de reglerna, så här, skriv också varför du bröt mot dem, så att du också kan gå tillbaka sen historiskt. och Många gånger så kommer du lära dig väldigt mycket om dig själv och bygga upp en självkontroll. för Det är det mycket av investeringar handlar om. Att kunna kontrollera sig själv och inte gripas av panik i de lägen där det blir väldigt turbulent och där väldigt många börjar agera bara på känsla och lämnar all sitt fundamentala, alla sina fundamentala slutsatser som man har kommit till, kanske en vecka tidigare. Men gör du det här själv? Skriver du ner alla transaktioner du har gjort? Jag behöver inte göra det nu, för det handlar ju om att bygga upp självkontrollen. Ja. Men, men jag har inga problem att rida ut riktigt jobbiga perioder. Okej, okay, så det är mer en fråga om... Jag är själv lite där också. Jag har jag skrivit ner ibland. och framförallt då är det när jag gör transaktioner som jag själv upplever som att nu, nu går jag lite av min strategi. De vill jag gärna dokumentera och fundera mm. på varför jag gör det. Annars men så det Sen mer... kanske du skriver om varför du tar positionen. Ja, och det och Eller jag. varför jag säljer, men framförallt ja. varför jag tar position. Och, och det kan man ju säga, Jag gör ju det på Kärvil. Så går man in och tittar på alla affärer så är det ju ganska omfattande. Det brukar vara typ 15 4 som jag formulerar. Så Om man tänker att det är att dokumentera ner, ja. Ja, då gör jag det. Men jag gör inte en separat dokumentation över mitt eget beteende och de psykologiska effekterna och hur jag tänker kring det. Det behöver man ju nästan ha en utomstående som skulle... Ja. In och mäta en. Man lägger sig i soffa där och pratar med någon snarare ja. än... Ja. <laughs> Aktiepsykolog? Kanske Ja, faktiskt. Det kan, kan behövas. I För det är hysteriskt nu. Det kommer behövas en del ah, just det. förlustpsykologer snart. För det, Vi har en, en ny ung generation som jag nu ser, och nu kommer... Brr. Andra, andra varningen för idag. Ja, ge, mig den. ge mig den bara. Lämn, just, just. Ja, så här, lämna Tiktok. Günther är på väg. Alltså, när jag fattar beslut som ja. så här, far nu om att gå in och skaffa mig Tiktok för att kunna ge mig in i aktiesamtalet, även i den kontexten. Ah, okay. ja. Då tror jag att eh, det är verkligen piken. Nu kan det bara gå ut för. Eh, du tänker för att det, all, all, det sprids så mycket aktieinformation och folk eh, tar till sig det här från alla möjliga håll och kanter. Du vill in i Tiktok för att styra upp det. så att säga. Ja, men jag tappar ju en plattform. Om jag tänker i förhållande till den yngre generationen som idag är aktieintresserade, och jag ser det i min brorson som då är. fyller 16 år här i höst. Han är extremt intresserad och det verkar finnas ett ganska stort kollektiv kring honom i den unga generationen som är gruvligt aktieintresserade. Men i den gruppen så kommer det också finnas Många som lär sig att man kan ta huklöst med risker och få stor ersättning för det. Och sen kommer man åka på en rejäl mina. Jag fick ju lida av sviterna från det i hela småsparar-Sverige när det gäller den unga generationen som blev, såhär, gjorde klipp i slutet på 90-talet. Ja. Jag var ju framförallt engagerad i Unga Aktiesparare under de första tio åren på 2000-talet. Och hela den perioden kantades av såren som hade orsakats av smällen efter it-bubblan sprack. Ser du samma sak hända nu, då menar du? Ja, så är det absolut. Det blir en uppbyggnad nu av eh, mängder av nya sparare som inte har någon aning om vilka risker som finns förenat med ett sparande i det riskfyllda tillgångslaget aktier. Och Det kommer komma rejäla smällar. Och De är inte beredda på att börsen med hög sannolikhet någon gång under de kommande 5, 6, 7 åren kommer att falla med över 50 procent och då pratar vi index. Ja. Och då betyder det i enskilda bolag att det kommer bli fall på 80 procent, även i bolag som kommer att överleva. Och vi kommer att se bolag som kommer att gå under och som kommer att tappa 100% procent av sitt värde. Och vi kommer att se särskilt utsatta branscher, vilket brukar vara inom finanssektorn, kunna tappa 95-97 procent av det aktievärde som man idag kan se. Det finns inte riktigt i föreställningsvärlden hos de som inte har varit med om Nej. det här. Och helst av allt ett antal gånger. Och Det är ju varje liksom, generations eh, nya aktiesparares tragedi. Alltså mm. de, de kommer ju alltid att ställa sig inför det där valet. Men är det, är det riktigt? För jag håller med, det är ju ganska alla ska prata om aktier just nu. och Tiktok är det, ju, det är väldigt många som delar aktietips. där mm. och De är ju otroligt snabba, de har, du har en minut på dig och så ska du liksom tycka till. och Då måste det vara spetsigt. Och så är det flashiga bilar och, och lyxsemestrar. Och så där. Så de vet ju hur de ska spela på känslorna. Men vi har ju inte sett samma bubbeltendenser i tillgångs i enskilda aktier. Vissa aktier givetvis, mm. men inte hela börsen över ett bräde som IT-bubblan ändå var. Då gick ju alla på det så att säga. Men ja. nu är det ju inte så brett ut. Nä, det är men, några men, få men, små men. bolag givetvis. Jo, och och där går säger, luften ur. Jo, vi säger ju det, it-bubblan. Man skulle kunna tänka sig att man ser tillbaka på den här perioden i framtiden som noteringsbubblan. Ja. För där har vi aldrig upplevt någonting liknande. När det gäller mängden bolag som tas till en marknad, och då inkluderar MTFer MTF och börser, men den tillväxten av nya bolag saknar motstycke. Så jag, jag tror om några år att man kommer titta tillbaka på den här perioden och sen kanske prata om att det blev en noteringsbubbla. För det, det är för stora skillnader. Jag ser ju, eftersom jag är engagerad i den onoterade världen också, att det är ganska stora diskrepanser mellan hur man värderar bolag i en onoterad miljö, där det är privat ägda bolag, och i en publik miljö, där det är börsnoterat. Och det är inte ovanligt att du har en, en skillnad där på fyra gånger högre värdering oavsett om du mäter som PS eller PE eller vilket mått du väljer att använda. Men fyra gånger är inte en, en ovanlig skillnad. Så ganska snarlika bolag, som ett drivs ja. onoterat, ett drivs noterat. Och, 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 det, är det som är skillnaden nu är att de bolagen som tar sig till marknaden har ganska må många gånger 100-200 miljoner i börsvärde. Och det finns jättemånga sådana privata bolag, om vi tittar i deras prestation. Så här, hur, hur stor omsättning har de då? Ja, men vanligtvis, det beror ju helt från, från fall till fall. 50-200 typ ja, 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 miljoner i omsättning, tjäna några miljoner på det, men har, går en strålande framtid till möte så om man ska titta på prospektet. Ja. <låder> och verka på en gigantisk marknad, där de bara tagit en liten bråkdel av den. Och om de bara tar 3 av den totala globala marknaden så kommer bolaget vara värt 19 miljarder. Yeah. <laughs> ja, men det är ungefär så det säl säljs in. Um, och det finns jättemånga sådana mm. bolag. Och vi pratar, bolag med 50-200 miljoner i omsättning som tjänar några miljoner och yeah. som aldrig någonsin skulle vara uppe på, på värderingar p PS 1,5, 2, 2, 5. Men, och Det är ju inte utmanande. Nej, om vi om inte på börsen. Inte nej, det. Men om det skulle vara i den privata världen så är det väldigt utmanande om det inte finns riskkapital inblandat. och Det, det får inte vara så här en global scale-up. Ja. Eh, utan Vi pratar traditionella bolag. har en potential att växa riktigt goda år med så här 25 av allting landar rätt. Men ett normalt år 5–7 tillväxt är bra. Men det, det ändå är ändå lite så här... Det finns... Nu, jag upplevde inte it-bubblan, så jag kan inte säga så mycket om den. Men det vi är idag, Du har ju en noteringsbubbla, men du har ju också någon eh, liksom meme stock bubbla med AMC och Gamestop. Sen har du någon form av ny energi mm. Och Sen har du någon form av SPAC-bubbla. Och sen har du någon form av småbolag eller microcap-bubbla där privatsparare hosar upp aktier. Och så vidare, och så vidare. Man kan hitta ett bra gäng sådana här små bubblor. Mm. Men vi har inte en helhetsbubbla. Utan no. rätt mycket på börsen är ändå ganska rimligt värderat och kanske till och med ganska billigt. Se till vilken faktiskt realiserad tillväxt och vilken ja, möjlighet. Alltså jag har ju svårt att hitta fruktansvärt billiga bolag just nu. Jag vet inte om du är men, på någon men, annan börs än jag? Billigt ja. som i rullande nyckeltal utan att liksom fundera på tillväxt. Mm. För det är tillväxten som är här själva liksom nyckeln här. Nej, och om jag skulle vilja så här, definiera vad, vad billigt är, så skulle jag ju vilja använda PEG-talet. Att ställa PE-talet ja. ja. i relation till en vinsttillväxt som bedöms som sannolik. Det är problemet med PEG-talet. Ja. Om man tar P och dividerar med growth tillväxt, så är ju growth framåtriktande och det är okänt. Men om vi då bara utgår ifrån historisk prestation. Det kan ju vara den första att titta på så här, bakåtblickande. Eh, så jag extrapolerar vid den tillväxttakt som man haft och så har vi ett peggtal där. Och Sen så får du försvara en, ett G som är högre än det. Ja, varför skulle det kunna finnas trigger som gör att tillväxten kan bli snabbare än vad den har varit de senaste fem åren? Ja. Och vad är det som riskerar att tillväxten inte blir lika hög? Och då får vi någonstans så här, ett, ett peggintervall. Men jag vill ju hitta bolag som har så här PEG 1,5 Som handlas till 15 gånger årsvinsten och har en potential att växa 15% framåt per år. Den typen av bolag hittar du inte idag. Nej, den hittar du inte. Men begränsar inte du det där då? Jo, jo det blir en viss i, typ av bolag. Som, det är ju det jag menar. Ja. Att hitta någonting som kostar P 15 och växer 16%, då mm. har du ett positivt PEG-tal. Mm. Men att hitta någonting med PE... 30 och växer 31 där har du också ett positivt peggtal. Men det sistnämnda kommer ju compoundmässigt ge mm. dig väldigt mycket mer. Och det, det är det som är själva tillväxtvertikalen i det hela. Ta många av de här skalbara bolagen som Fortnox och Storytel och Evolution och Sinch och, och alla de. är ju otroligt dyra, men växer också. Mm. Historiskt, förvisso. Kan de göra det framåt? Det får ju liksom framtiden avgöra. Sen är det ju alltid utmaningen där, det är ju när man börjar ja. ta de där tillväxttalen och inser att det här är Sveriges största bolag på ganska kort sikt. Ja. Alltså, det behövs ju oftast inte mer än 15 år av den tillväxten som vi antar då, när man kanske är uppe på 40-50 procents tillväxt. Gör det 15 år i rad, så inser man ganska snabbt att okej, det här ska ta över första positionen i Sverige som Sveriges högst värderade bolag. Jag menar, det är möjligt. Titta på vad Klarna har gjort nu redan utanför börsen, värderas högre än Nordea. Ja. Det är klart att det är hysteriskt och häftigt, men jag vill mena att risken med den typen av investeringar är för stor för min smak. Då köper och där vill hellre... alla investera olika. Jag är inte heller i något lag, men jag bara observerar att det är, ju, det är, ju, man, man, det är så lätt att man ska leta låga värderingsmultiplar. Mm. För att det är någonting jag kan liksom ta och se på och det är reella värden. Men lågränteläget förblir väl ett tag till och då är ju tillväxt... Jo, och där tillväxt. säger du någonting. Det, det, vi måste ha de låga räntorna för att försvara dagens värderingar. Ja. Tar du bort dem och tänker vad Riksbanken pratade om tidigare, en normalränta på 4 procent. Det har man ju slutat säga nu sedan många år tillbaka. Ja. Men då inser man att då är det någonting helt annat. Men en sån värde är omöjlig framåt, vill jag hävda. Precis som jag hävdade i något tidigare Sparpodden-avsnitt om oljepriset, tror jag, och sa att det kommer aldrig sjunka under. Och så var det ju en nivå som det med dunder och brak bara bröt igenom något år senare, ja. för att inte prata om, om senaste krisen. då. När VT, VTI var negativ, inte Brenten ja. ska tilläggas. Ja. Så att när du säger då att räntan kommer aldrig upp till 4 det kommer ta ett, två år, sedan får vi se. det Ja, och det kanske är så här, <laughs> en bra strategi att gå emot. Ja. Men, men skulle det hända, så skulle det få utslag på väldigt många områden som skulle kunna innebära en katastrof för eh, hela den svenska ekonomin. Om vi tittar på hur den svenska ekonomin, eller hur alla världens är uppbyggda, så är det en treenighet. Alltså, du har staten på toppen, och sen har du hushållen och så har du företagen. Och de här hänger ju samman, för det är staten som någonstans har beskattningsrätten och kan välja så här, hur mycket skatter vi tar ut från de här för att finansiera det gemensamma. Och då kan man välja var ska skuldsättningen ligga någonstans. Och I ett svenskt perspektiv så har skuldsättningen i staten gått ner kraftigt. Skuldsättningen i företagen är inte speciellt alarmerande. Det är ingenting anmärkningsvärt. Skulduppbyggnaden i företagen är rätt låg ja. sedan finanskrisen. Men hushållen, där fortsätter nu skulderna att växa med 6-7 per år. Och Lek med den extrapoleringen då. Nu har den gjort det under årtionden. Så om skuldsättningen växer med 6-7 per år och ekonomin har en kraft som gör att den kan växa 2,5-3 Någonstans kommer du till en punkt då det här blir ohållbart. Och då blir det inte en gradvis försämring, utan nej. då blir det Boom! Mm. Och vad är det vad Ja men vad är det Jag, jag tänker att nej, men Nu har man från Riksbankens sida låst in sig vid att man nästan tvingas, på grund av att man ska leva upp till finansiell stabilitet, kvarhålla låga räntor. För skulle man se att inflationen tar fart eh, så vill man nog jobba med andra instrumenten att höja räntan för att det skulle få enorma problem för svenska hushållen. Bostadskostnaderna skulle stiga dramatiskt för att vi fick högre räntor. Då hade vi behövt dra ner på framför först vår sällanköpshandel och den konsumtionen. Eh, och det här skulle sedan ge ringar på vattnet och driva en ekonomisk avmattning utan dess like. Just det. Så att man har nästan bakbundit sig, i min uppfattning. Det är min uppfattning, att det... man har bakbundit sig. Ja. Just det. Mm. Men, så att, då, är det ju inte, då är min uppfattning att det är inflation som kommer att Det kommer att inflateras bort, de där skulderna. Det är inte svårare än så. Nej, men, men då brukar man ju låta räntan få följa med för att skapa någon typ av, av balans och dämpa inflationen. Ja, precis. Inflationen men om de inte gör det så mm. Mm. får vi ju inflation på 8 procent kanske. Mm. Det är min uppfattning, och det är väldigt osannolikt ja. att det skulle ske. Men... Ja, då, det, med med sånt sån scenario då ska man ju bara skuldsätta sig upp över öronen. Nu. Och det är så alla, jag får ju ändå uppfattning att det är ändå rätt många svenskar som har tänkt så. Mm. Mm. Att det, det är svårt att rationellt se att eh, bostadspriserna i Stockholm är liksom rimliga men man tänker att ah, över en lång tid det där jämnas säkert ut sig. Men om vi ska ge ett här, tips på investeringar som är lätta att räkna hem, så skulle jag röra mig ut i landet och börja se så här, vad är det är som har hänt redan i Stockholm, Göteborg till viss del attraktiva förorter i Malmö. Och då är det tomtpriserna har kommit upp till en sån nivå ja. att så här, tomtvärdena vida överstiger byggnadens värde på fastigheten. Mm. Och när du får det skiftet, och där är vi långt borta i de flesta delar av Sverige. Där är byggnaden långt mycket mer värdefull än tomten som den står på. Men tar vi ett bra exempel i Stockholms förorter just nu så ligger en hygglig villatomt på ungefär 6,5-7 miljoner. Och då pratar vi inget extra. Det är inte eh, någon sjötomt eller ens sjöglimt. Det är hyggligt läge i förhållande till kommunikationer. Ja. Det är de närmsta Räck, kranskommunerna. Räcker det ens med 67 miljoner? 67 miljoner för en tomtplätt på 800 kvadrat. Okay. Ja, du är inte i, i Danderyd, du är inte i Solna, eh, ja, du är inte i Nacka. Men du är steget utanför. Du är i Värmde. du är i, i norra Täby, du är i Sollentuna, eh, över mot Jakobsberg. Absolut, där funkar det. Ja. Men det intressanta här, det är ju att Styckningsmöjligheterna. Är det någonting som man borde lära sig om man idag är ung, så är det att bara lära sig hur man kan genomföra styckningsprocesser av tomter. Och att titta på potential först, steg ett, det är att köpa en tomt. Och nu pratar vi inte Stockholm, för det här vet alla om. men det här, men Köpa på platser i Sverige där byggnaden värderas högre än tomten. Byggnaden står på en del av tomten som optimalt möjliggör att stycka den. Men du gör inte affären omedelbart, utan du kan förbereda styckningen och äga båda samtidigt. Du kan hyra ut eh, bostaden och på så sätt rulla hela din investering. Det blir en inlåsning kapitalmässigt, absolut, men det är väsentligt mycket mindre än om du tittar på de högt prissatta bostadsmarknaderna. Ja. Nivå två det är att börja leta efter tomter som är styckningsbara om bara en granne går med på att stycka. Nu börjar det bli lite mer avancerat. Mm. Där ser man inte styckningspotentialen i den ursprungliga tomten som nu säljs. Men att ta samtalet redan innan försäljningen och kanske till och med kunna gå så långt för att du har kunskaper att förklara hur den här processen går till och, och skriva ett letter of intent med den grannen innan budgivningen startar på det här objektet. Och budgivningarna går mycket, mycket långsammare i de flesta andra delar av landet. Och då kan ju du sitta med ett S i rockärmen. som vi, Du vet att du kommer kunna realisera ett värde på en ny tomt här på 1,5 miljon kronor kanske. Men den här säljs ju för ett sannolikt värde om 1,5 miljon. Den där 1,5 miljon extra som du får en avstyckar, den ska du dela på två. Så det är 750, lite avgifter kopplat till det där. Men säg att du kan få ut en 600 på den. Att veta att du har 600 000 mer i marginal för att köpa det där objektet kommer att ge dig ett övertag. Nästa nivå är när man tar tre fastigheter och börjar se att här finns möjligheten. Alltså att laborera om med tomtgränser. Det är det. Kan du lära dig de processerna? Och jag Skulle säga att skulle du ägna en månad av den här sommaren åt att läsa på kring de här regelverken så skulle du kunna bli bättre än 99,9 procent av Sveriges befolkning på det och du kommer kunna tjäna så grymma pengar på att göra de här avstyckningarna. Ja. Ja, ja, spännande, jag ser fram emot eh, Sparpodden avsnitt 800, när mm. vi har bara massa mikrotomter runt <laughs> i Sverige. Folk har gått runt och styckat. Uh, och det, och det ska man titta på ytterligare världen, sista nivån, det <laughs> ja. är att gå till kommunen och få dem att ändra detaljplanen. Mm. Men nu är vi inne på liksom riktigt tunga grejer. Och så här, att få dem att, att ändra hela planbestämmelserna för att kunna möjliggöra annan typ av bebyggelse. Det som var jättehett i Stockholm för några år sedan i kranskommunerna, det var ju att omdefiniera villatomter till att kunna rymma flerbostadshus. Och det var väldigt många som just bara ledde den där processen med att omdefiniera detaljplanen, möjliggöra för ett flerbostadshus. Sen ritar du upp det och tar kostnaderna för det. Sen säljer du projektet. För att då har du realiserat de stora värdena och då slipper du risken och kapitalbindningen som det innebär att färdigställa själva objektet. Ja. Så där, så här, varsågoda, här har ni en, en brutalt bra så här, idé till ett företag ett inte tyckte, man... behöver vara ett företag. Utan det här kan du göra parallellt, vid sidan av att göra gör någonting helt annat. Du kan vara IT-konsult, eller sjuksköterska eller banktjänsteman. Det, det, det var det jag tänkte, om man är lite företagsam, ja. hur man får ihop det här till någon form av affärsmodell. Mm. Och hjälper kanske privatpersoner att göra de här processerna. Ja, du behöver inte ens tänka att det ska, ska paketeras som ett bolag. Det behöver inte vara en fördel. För att när bolag köper eh, tomter, eller om du köper småhus. Jag tänker att man får sälja tom. konsulttjänsten. Ja. Kan du skala upp det? Istället för att du bara själv köper enskilda tomter? Jo, och då gäller det bara att hitta en affärsmodell där du tar provision ja. på slutaffärens värde. För att sälja timmar, det vill man aldrig göra. Som företagare vill du göra vandringen från att sälja timmar till att sälja värde. Ja. Och då Att bara kunna hålla i handen, det kan ju vara såhär brutalt bra för den som inte har något kapital alls. Bara lära sig regelverken och sen så ge sig ut på eh, marknaden och hjälpa andra och ta provision. På de här affärerna. Ja. Ha en tredjepartstjänst för de här Letter of Intent, mm. säkerställa dem att de är godtagbara. Det finns mycket att göra. Mycket, mycket. Mm. Mycket värden. Vad, vad tror du, vad kan man få för rullande genomsnittlig årsavkastning på det här? Alltså, det beror ju helt på vilken hastighet som man kan genomföra de här styckningarna och det hänger nog mycket ja. på kommunerna. Så du, det gäller att du måste få en god hand med de tjänstemän som sitter på, mm. på bygglovsdelen och på planen. Ja, nu ska jag kunna de här namnen mer. och På enheterna på kontoret på kommunen. Men det är ju inga problem att bara ringa och boka in ett möte med en av de personer som kommer sitta och fatta de här besluten för att få en uppfattning om hur långa är väntetiderna, vad är kostnaderna och bara ställa alla de här frågorna. och Det kommer fungera olika från kommun till kommun. Men en, en snabb process skulle jag säga i en genomsnittlig kommun i Sverige. Man får nog räkna med att en, en process när alla parter är med på det tar ungefär ett år, ett och ett halvt år att realisera. Okay, yeah. Så att det är inte med någon otrolig hastighet, men det är klart, börjar man då komma upp i många objekt så blir det ju ganska snabbt ja, att sikt. man kan sitta och rulla. Ja, ja. Och att man kan göra det vid sidan av ett vanligt jobb. Ja. För Det, är inte, det mesta <laughs> mest av jobbet är att vänta Vänta på handläggning. Ja, ja det finns någonting här. Men, mm. och, och, av alla tänkbara tillgångsklasser eller investeringsmöjligheter, <laughs> <laughs> hur, hur kom du in på att det var liksom stycka tomter? För du är ändå, jag, jag ser det, mm. liksom, maskineriet i Günthers hjärna här nu. Det har gått igång och du har funderat här på vart kan det finnas högsta potentiella värde till Sverige. Och, mm. Har Nej, du men det, sållat alla andra sorteringar? Ja, alla men, investeringar? Jo, men sen ska ju förmedla någonting som var och en av lyssnarna kan relatera till. Ah, okay. Det är klart att jag ser massor med andra potentialer, ja, men där det krävs andra typer av eh, kapital, det krävs andra typer av kunskaper, kontakter för att överhuvudtaget kunna verka i den här businessen. Ja. Men den här är lite enklare? Alla kan relatera till den. Man fattar, liksom, ja, men det här ja. kan jag ju göra. Det är ganska få kunskaper som behövs ja, just det. för att kunna lyckas med det. Vi har ju fått in en fråga som var på det här temat, gång på gång på gång på gång. Mm. Den här är inte riktigt samma sak, men det påminner lite kanske. Lite så är det ju. Ja. Det, det är åt det hållet. Kan mm. du inte bara snabbt dra lite. Liksom, eh, Kontexten gång på gång på gång. En snabb genomgång. I ett tidigare avsnitt ja. som jag tror heter typ så här, 20 000 riskfritt på bättre <laughs> Eller 20 000 riskfritt, går ja. det? Ja. Tidigt några avsnitt så visade vi hur man genom att spela mot sig själv att du har ett spelbolag här, ett spelbolag där. Båda vill ha dig som kund, så de erbjuder en insättningsbonus. Så här, stoppa in tusen, få tusen till att spela för. Och så säger det här spelbolaget samma sak. Och sen spelar du mot dig själv. Så i, På det ena kontot där bettar du på vinst för det ena laget och på det andra så bettar du för vinst för det andra laget plus lika. Och så balanserar det oddsmässigt, så att du tar ingen risk. Det enda du gör när du spelar mot de här kontorna, det, det är att du kommer förlora vad kallar man det? Raken? Ja. Som... Ja, skillnaden för en fullgardering. Så här, vad kostar att fullgardera sig? Och den kostnaden varierar från som lägst en upp till som högst, ja, det kan vara hur högt som helst, Med 4% hos seriösa spelbolag. Det var du förlorar med fullgardering. Mm. Men om du då vet att du så här, hos ett seriöst spelbolag max kommer förlora 4% oavsett utfall i ja, det vi har bettat på, presidentval, <laughs> eller baseballmatch eller ja. eh, fotbolls-EM. Men och du har fått 100 bonus redan från början. Ja, och sen 4 bränns av. Och Sen samlas alla pengar på ett konto. Och Sen fortsätter du starta upp på nya konton. Och Så jobbar man sig igenom hela spelarvärlden, eller hela bettingvärlden. Och tar alla de här insättningsbonusarna. Det är det som är... Ja, jag roade mig faktiskt med att titta på den där hashtaggen gång på gång. Och Då var det ju någon som hade spelat hem över 40 000 eh, från eget namn. För Sen kan du jobba med din partners namn också. Ja, då kan Men inte det, i månaden, utan att Nej, nej helt, ja. Att göra en omgång. Ja. Sen blir man ju oftast ganska populär som kund i det här perspektivet. För att det vanligaste det är ju att här, Günther och Alexander kommer in. Vi satsar allt på ett kort, och så förlorar vi. Ja. Så spelar man över pengar till ett nytt konto. Det är en dröm för spelbolag. Så här, ja, hejdlöst bettande, <laughs> med hög sannolikhet för att förlora pengarna. Så att alla spelbolag utom det sista blev ju vinnare och det sista blev en fet förlorare. Mm. Och då kommer jag ihåg i det här avsnittet att vi hade som en idé på en subaffär som man skulle kunna göra. För det var tusentals personer som gjorde det här, så man skrev om spelarvillkoren. Så i avtalen nu så tror jag att det är rätt tydligt att det här är förbjudet. Och Det var ett stort studentgäng från Lund som tillämpade det här, men satt från typ IT-salarna som man då hade på den tiden och eh, den tiden. Det här var ju 20. 14. 14. Jo, men det har Har man IT-salar på universitetet? Nej, universitet men hade man det ens då? Ja, ja. Oh. Du hade IT-salar. Okej, ah, okej. Okay, okay, okay. ja. Har vi någon bild på det här så skicka <laughs> Mer än IT-sal på ett <laughs> universitet. <laughs> ja, precis. Uh, nej, men då, hade och då var det väl samma IP-nummer-serie IP ut, oh. och sen så tror jag att det var en, en riktkarl som bara sa såhär ”Nu går vi in i den här baseballmatchen. från det ena kontot så kör vi det här”. Jag såg framför mig hur de suttit och skrivit på en tavla och kört min Excel-modell för hur man skulle balansera eh, satsningarna för att vara riskneutral i en Excel-modell. Men då var det ju ett spelbolag som reagerade där och sa att det här är lite för mycket. Så här, 15 nyöppnade konton från ett och samma ip nummer serie ja. som gör exakt samma bett. Mm. Mm. Så de låste de där kontona. Och sen så skickade de ju fråga till mig, så här, hur ska vi göra nu? Spare. Vi var väldigt tydliga med att vi tog inget ansvar för det där. Så det här kunde man ju upprepa, gång på gång på gång på gång på gång. Och det blev pengar. Så 20 000 riskfritt var lätt att dra in. Och Det var ju flera som gjorde det, och gjorde det med sin partner, som drog in 40 000. Och så sa vi så här. vi vill att ni ska visa vad ni har gjort med de här pengarna. Så det får bli en uppmaning nu till lyssnarna. Så här, skicka med bilder på vad hände med de här gång på gång på gångpengarna. Ja. Det vill vi veta. Lade det grunden för en, en portfölj som idag är värd ja, Vad då? Eller var det biljetten för en resa som gjorde att du träffade din livskamrat? Eller, alla de där vill vi, de vill vi ja. höra. Det är fantastiska stories. Du krökade ner dig för pengarna, och ja. sumpade plugget. Och, och sen fått gå, gå om, gång på gång på gång i universitetet. Och det har liksom aldrig tagit fart, till följd av de där pengarna. Visa! Visa dem. Både smärta och, och eh, Ja. Uh, du, bara för liksom friskrivningens skull, då, den här styckningsmodellen som du har nu presenterat, mm. vilket ansvar tar du för den? Jag tar inget ansvar för det alls. Utan så här, det, det är upp till dig att göra din egen bedömning. Uh, men det är en spännande marknad, för det kommer hända ute i övriga Sverige ja. att tomtpriserna kommer att sticka iväg och bli mer värdefulla än byggnaden som står på tomten. Det är ju det som är tryggen här. Och Där har vi mentalt varit i Stockholm, Göteborg, vissa attraktiva bostadsorter under ganska lång tid nu. Men det skiftet är på gång i väldigt många delar av Sverige. Mm. Där har vi triggern. Mm. Vi, vi hade en gång i tiden i det här samtalet en röd tråd som var typ Sharewill eller någonting sånt. Mm. Jag funderar på om vi skulle hoppa tillbaka dit. Det kan vi göra. Ja, för du sa någonstans där i att det var bara nedsida för dig att dela på Sharewill. Mm. Men ändå så gör du det. Och mm. du gör det i transparensens namn antar jag då. Mm. Ja, och det är ju en av, jag tänker, vi ska börja hoppa in lite frågor, för vi annonserade att vi skulle ta lite frågor. Eh, och det är ju en av mångas funderingar. Top right Nordic. Mm. Och nu är det också några som kommer säga här inte han vill bara dela sina aktieinnehav som han är. Pump and dump. Pump and dump. Ja. Vad vill du säga till dem? eh Jag vill säga så här: kom tillbaka om tre, fyra, fem år ja. och, och säg om det var så. och Det är klart att jag har ju sett att det har kommit ett kollektiv av sparare som vill tjäna pengar på min portfölj kortsiktigt, mm. alltså extremt kortsiktigt. Hur då? Ja, men jag tror att de sitter och bevakar när jag gör olika positioner i enskilda bolag. Ja. och sen Det första de gör det är att försöka vara snabbast in och sen tänker jag att det blir en initial överreaktion den första, kanske andra, kanske tredje dagen eh, som är helt överdriven i förhållande till bolagets prestation. Och på den rörelsen kan man tjäna 25-30 procent. Mm. och Det är relativt riskfritt om man är snabb in. Om du vet att någon med över 60 000 följare och sen har du ju Twitter också, 45-50 000 följare där. Och också motiverar. För det är det jag gör. Jag går in och beskriver hur ser mitt case ut. I ganska hög detaljrikedom, hur jag tänker. Ja, men du delar väldigt flitigt ändå, ja. analysen bakom. Och, och Där finns det möjlighet att gå tillbaka och faktiskt här, Skrapa på ytan. Vad hände? Ungefär som att man kan gå tillbaka till Sparpodden, och de första hundra avsnitten, och fundera över ja, men, vad saas? sades. Vad har hänt sedan dess? Och det är ingenting jag rekommenderar. Nej, för jag har <laughs> för då, att det var någon som gjorde det. Då falnar glorian. <laughs> ja, men Det var ju någon som gick in och kollade ja, alla de här. Bara sammanfatta de, de tio fast... värsta sakerna som någonsin har sagts. Det var nog inte saker, det var nog mer aktier som ni hade diskuterat. Eller ja. Nä, och, men och, nevertheless, mm. men Top right Nordic då? Oh, yes. oh, okay. De här nu kortsiktiga traders som bara vill eh, spekulera hit och dit. Men du investerar ju för, på lång sikt. Mm. Du, du tar dina positioner över 5-7 års sikt? 3-5 år, 2-6 år. Sen beror det på hur, hur <laughs> snabbt det går. Ja. Eh, och den som tittar på min portfölj idag känner ju igen majoriteten av portföljen från tiden där jag fortfarande körde Sparpodden. Just det. Och det är ju faktiskt sju år sedan nu. Ja, det är ett tag sedan. Microsoft estimation. Ja. ja. Den har du... BTS är kvar. Ja. Um. Hur har det gått då? Nej, men det har väl gått hyggligt. Det är upp till andra. Men jag, jag är tillfreds. Ja. Jag stör mig över, och det här blir en passning över till teamet på Nordnet och Kärvill. Ja. Jag stör mig över begränsningen på fem år. Du kan bara okay. se fem års historik. Mm. Då säger jag så här, varför? Varför finns det inte knappen allt som du gör i de flesta andra fall? Så här, jag vill se på så här, tre månader, sex månader, ett år, eh, fem år och sen allt. Precis, Eller kunna ställa sin egna tidsintervall. Ja, det också, ska ska? det också. Det, det är inte en jättedyr grej att göra, tror jag, för datan finns där bakom. Och eh, skulle den finnas med så skulle det se ännu bättre ut. Men nu är det väl Eh, 300 procents avkastning under de senaste fem åren. Och Det tycker jag är, så här, det är bra i en väl diversifierad portfölj som stundom blivit eh, skev till följd av kraftig värdeutveckling i enskilda innehav. Mm. Och främst då Irisity. Ja. Men också BTS, ja. också microsystemation eh, och Knowit som är avyttrade dock för tid Kan man konstatera. Där borde det varit mer av halveringsmetoden. Du avvek från din egna? Eh, ja, det gjorde jag i det läget. Och Det blir väldigt smärtsamt eh, tydligt, eftersom man kan läsa. För Den har ju gått upp ännu mer nu, va? Fantastiskt. Ja. Eh, det var alldeles för tidigt. Jag hade också katena tidigt i portföljen. Och De som lyssnar på Sparpodden hör då hur jag liksom pratar om hela transformationen som kommer att driva tillväxt för logistikfastigheter. Och Jag satt med dem där, år ut och år in. Och sen, och sen, sen bara nej, nej, men, och, nej, nej men nu, nu släpper vi katena Aj. Och sen har det ju varit formidabelt. Ja. Så så här, tre, fyra år före eh, marknadsutveckling. utveckling. Okej, för, ja. ah, okay, ja, för nu, logistik och e-handel är, är ju jätteviktigt just nu. Mm. Eh, logistikbolagen har gått otroligt bra. Inte minst det senaste året, men även nu för mig 2019. Ganska bra. Så det är väl det jag har fått lära mig i, i portföljen att så här, ligg kvar, ligg kvar och det kommer till slut. Du kommer till slut bli belönad om du inte har blivit fullständigt motbevisad fundamentalt om vi pratar bolagets prestation. Om bolagets prestation fortfarande är och rör sig i en riktning som spelar för dig. Och, och aktien inte rör sig, då är det inte en grund för att avyttra. Mm. Då är det bara att fortsätta rida. Men du säger ju väl diversifierad. Mm. Okay. Jag har för mig, du har en fem, sex, sju stycken bolag? Ja, och sen är det ju någon fond. Nu har vi ju okay. da Danmark Index. Just det. Jag, jag har ingen åsikt huruvida det är väldiversifierat eller inte, men tycker du det? Va vad är väldiversifierat? Ja, men det tycker jag. Sen så är det ju så... Alltså att... sju stycken innehav, det, det är... Tillräckligt många. Beroende på vilken typ av bolag det är. Men nej, jag skulle inte säga att det är ett, ett typexempel. Det är inte det som jag skulle stå och undervisa äh, kring när, när du och jag har stått i u akademin historiskt och pratat om en mm. väldigt diversifierad portfölj. 10-15 och så vidare? Ja. Nej, så att jag hade behövt tror jag, kasta på tre stycken investmentbolag på det där. Mm. Då hade jag nog kunnat hävda att det här är en, en välbalanserad portfölj. Sen ska man ju addera att det här är ju en sammanfattning. Hela shareville är ju en sammanfattning av tror jag, 13 olika depåer som jag har. och Där finns alla de innehaven som utgör mer än 7,5 procent av mitt totala börssparande. Mm. Och det gör ju att det finns ju många små innehav som utgör 0,5 procent, 2 procent, 3 procent av det totala sparandet. Som inte kommer att bidra till den totala avkastningen i någon större utsträckning. Har ett bolag som utgör 2 av din portfölj som dubblas i värde, och då blir bidraget till avkastningen 2 men ja. Med en dubblering. Alltså det är knappt märkbart jämfört med det innehavet som utgör 20 som rör sig 10 och får samma bidragseffekt. Och jag för mig någon gång att du har sagt att du typ alltid sparar alla aktier ja. du har ägt. Har du, gör du fortfarande det? Så att du har typ en av varje aktie som du äger? Ja, mm. ja, det gör jag fortfarande. Och jag tror jag är uppe i 253. Ja, jag har dålig koll på exakt hur många men 300 för, bolag är det nog. För att kunna gå på bolagsstämmer och ja. käka gratis Ja, och information. Allt. Alltså, det är så sällan man får post nu för Man får brev. Ja. Nu börjar det bli sämre av det också, för de skriver ju om i sina bolagsordningar. Precis, de kör digitalt bara. Ja, så det blir bara e-post till slut och sen till slut så skippar de det också. Men Snabbt sidospår på mm. tal om det här att käka gratis. Mm. Hur, hur har du liksom levt med det här gångna året av digitala bolagsstämmor? Mm. Det har ju inte varit särskilt mycket bjudmat. Nej, det är tuffare. Men eh, samtidigt så föder ju möjligheten vid hemmavaror. jag har ju jobbat mestadels hemifrån, och från att kanske ha 100 resdagar per år så har det väl blivit Fem, kanske. Ja. Det gör ju att man kan ha, ha kontroll över sina matflöden. Det blir mindre av bjudmat. För det, den här typen av resor brukar ofta vara förknippad med olika typer av representation. Och det är sällan man betalar för en mat när man är ute i tjänsteuppdrag. Ofta vill de utnyttja tiden. När man är vd på Företagarna så ja, det ska det hända saker hela tiden, inklusive middagstiden. Men det får, det får ingen bra effekt på kroppen. Men, men nu, du, har, du har inte kommenterat så mycket. Nej, men du har gått ner det, jätte. Du, ja. är, du cyklade hit dessutom. Hurtigt. Eh, men det är 27 Ja, nu hade jag gått upp lite grann. Då. Men det var 27 kilo, om vi går tillbaka bara några veckor sen. Grattis! Ner till, till den här Snyggt nivån. jobbat! Men du, verkligen, det där är ju jättebra. Jag tror det. Det är några extra år, pension. Ja, Insåg du att det är det bästa spartipset av allt? Nej, tvärtom. Det är ju det sämsta spartipset. Aha, okay. För det kommer behövas mycket mer pengar i pension. Alltså, det är mycket, <laughs> mycket, det är mycket vet ja, Jag tror att man till och med skulle kunna räkna på att här, plötslig kedjerökning hade kunnat vara <laughs> pensionsfrämjande. För det korta livet med tio år. Alltså, gör sent, när du är så här 60. Då börjar det, utan filter. Alltså, så och så kör du intensivt fem år med en billig, rysk utan-filter-kopia. Du kommer att korta livet med alla de, all den skit som är över tio år. Ja. Vilket gör att du klarar på mycket, mycket mindre passion. Ja. <laughs> den logiken är ju, ja. den är ju oslagbar. Det är bara en gynte som kan tänka sig. Men, men det är ju inte, det är inte därför jag, som jag sitter här. Nej, men det, jag ser fram emot att, att få de där extra åren, tänker ja. jag. Ja, men du, det är du väl förtjänt av, mm. det, men det är fortfarande högt tempo. Vi har inte ens varit inne på det här, du, du sitter ju i lite företagarkläder. Ja. Företagarna, det är ju där du jobbar till vardags. Jag tror mm. att de flesta känner till detta. Det är ju smart av dig att få lite företagsbrandade kläder. Mm. Sparar man ju in det på privatkassan lite. Ja, det här är utan ersättning. Det här är en hel, en hel garderob som man inte behövt betala för. Och samtidigt så sprider man väldigt bra Varumärket. Oh. Så det, är, det är svårt för någon att ha en synpunkt på att ja. äh, om, om, om man skulle gå till eh, Lars här på Nordnet och säga, ”Du, skulle jag kunna få en helt ny garderob med bara Nordnet-brandade kläder? Jag lovar att aldrig ha på mig någonting annat än Nordnet-kläder.” ja, Du hade nog kanske gått med på det? Det tror jag absolut. Ja. Alltså, och, och så här, om du skulle vilja tatuera dig, så här, skulle jag skulle vilja tatuera <laughs> Nordnets logga här, skulle firman kunna stå för det? Kanske mer tveksamma, kanske inte vill stå. Ja, det är den jag tänker också. Vi har ju bytt logga någon gång. Det är ja, ja, ja. jobbigt om man... Det gjorde SSAB också. Då hade de en medarbetare som hade tatuerat sig, men bolaget det. finansierade en omlasring och en ny tatuering. Men det är klart man hade gjort det. Ja, det får de, det får de stå för. Ja. Jag får utvärdera den där se hur vi landar i framöver. Men det är ett tips. Så här. Fråga din arbetsgivare. Om jag lovar att aldrig ha på mig ett ena annat plagg, men jag måste ju ha en full garderob då. Som bara är brandade med företagets varumärken. Det här är ju också ett tips vi har, eller en fråga vi har fått. Eh, spartips. Mm. Och jag vet att du sitter inne på några smaskiga. Kan vi, kan vi dela några riktigt bra spartips med lyssnarna? Ah, den där dyker upp hela tiden, men, men om vi tar precis i detta nuet. Nu är det onsdag när den här släpps och ja. sannolikt så har Flera av de coop som utsattes för det här it-hacket -hack som gjorde att de tvingades stänga ner under flera dagar. Vissa av butikerna kommer att ha varit nedstängda i 4-5 dagar innan de har fått öppna upp igen. Logistikflödena har säkerligen inte fungerat för att flytta om färskvaror eftersom konsumtionen har styrts om från Coop över till alternativen. Typ Axfood-kontrollerade firmor, och Ica, och Lidl och andra aktörer. Det är de som har fått skörda av det här. Och Det gör att det finns nu väldigt mycket färskvaror. Och Då ska man fundera över vad av färskvarorna brukar normalt sett uppbringa ett högt pris, så högt att du inte själv brukar köpa det, men som nu till följd av den nedkortade datumtiden som har inträffat till följd av nedstängda butiker kommer att tvingas reas ut under den kommande veckan. Så det är inte mjölk man ska på, utan det är också. Nej, nej. Ren. Ja. Det är där nej, köttdisken är. är en bra ledtråd. <laughs> nu kan det plötsligt ja. bli kött. Nu är det skördetid oh. i köttdisken. Ja. Så att, där ska man vara vaksam just i, i detta nuet. Mm. På tal om livsmedel. Den enes bröd, den mm. andres död och så vidare. Mm. Men okej. Okay, rotfrukter då? Det är ju den här återkommande. För tidigt. Jag, det är för tidigt fortfarande. Ja, vi ja. måste vänta. För det har vi haft jag tror tre, fyra stycken som frågar efter. Hur ja. ser liksom schemat ut och, och, under året? Och, och jag satt faktiskt och tänkte, och nu så här, skickar jag ut den här, för att det kommer aldrig bli så att jag har kraften att göra det här. Men om det är någon där ute som skulle vilja realisera en idé som jag har, så hör av dig till mig. Jag kan säkert hjälpa till med mina tankar och idéer och kanske även finansiering för att få det där att lösa sig. <laughs> eh, och jag kan, vara ordförande för bolaget, men jag kan inte eh, göra det operativa. Men det är att ta fram en sajt som hjälper dig att optimera inköpen utifrån säsongens naturliga variationer. Och Vi kan börja i dagligvarubranschen och att visa utifrån två dimensioner. Kvalitet och pris. Och Normalt sett så brukar man ju få lära sig att så här, hög kvalitet det kostar mycket pengar. Men det där stämmer ju inte när det gäller färskvaror i livsmedelsbutiker. Där är det precis billigare. tvärtom. Ja. För att det är när, när utbudet är som högst, ja men det är ju när det har varit skördetid. När de här grönsakerna, eller vad det är du nu ska köpa, har som högst kvalitet. Det är då du har som störst utbud och därmed som lägst pris. Och då att se, hur ser det ut i ett större perspektiv i Europa? Och att förstå att det är förbud mot att köpa apelsiner från ja, vad kan det bli? Så här mars, april. Där inträder förbudet. Och sen så sträcker sig det fram till ja, nu har jag inte jag oktober. kanske. någonstans När där börjar man skörda? Och det kanske är olika delar i olika Europa. Och så gör det så här med vara efter vara som har någon typ av odlingscykel. Och då kunna rita upp. Hur ska du lägga upp din konsumtion för att få högsta kvalitet till lägsta pris? Sen kan du göra det här på alla andra områden som har säsongsmässiga prisvariationer. Det är alltifrån här vinterprodukter, men att få påminnelsen. För det är ofta man tänker inte på det. Men om du hade haft en app som påminner dig om att här, du har barn som nu är så här gamla och är så här långa och väger så här mycket. Har du följande utrustning brum, till nästa år? I de här storlekarna. Om du inte har det, då är tillfället nu. Vi befinner oss i slutet av april. Det här säljs nu ut för 70% i region. Och Nu befinner vi oss i juli när vi spelar in det här och då brukar det vara skördetid på sommarkläder. Så behöver man nödvändigt, om det tyvärr är så att du nödvändigt behöver köpa något plagg, så är det ju ett lysande tillfälle att trotsa värmen och solen och istället gå in till ett köpcentrum. Gärna på en plats där folk har rest bort till landställen. Och så ska vi tänka så här attraktiva förorter som också har stora köpcentrum. För där är det folktomt och det finns ingen turism. Så där har du fantastiska priser. Och många gånger så kan de där 70. Ja, typ, det är få som åker till Täby för att semestra. Och bor man i Täby så har man råd med ett landställe. Ja. Så att, mm. ställe och stort köpcentrum. Eh, om vi tar så här, Mål of är inte riktigt lika bra, för det har en tilldragelse bara i sig självt, för att det är så stort. Och för många så tycker man att det är häftigt ja, i en svensk shoppingkontext. Men, men titta utanför, och nu blir det Stockholmsfokus, men, men titta runt om i Sverige och, och se var finns de här köpcentren? Där är har stora utbud, väldigt lite folk, juli, innan löning den 25 juli, lysande tider ju riktiga klipp. Och här, det här är ju en affärsidé då, som du bara ger bort till lyssnarna. Någon får greppa den och du kan sitta som ordförande. Ja. Tänk dig att ha den appen som hjälper dig att förklara när ett tillfälle att köpa vad. Och kanske para den med statistik från Pricerunner och Prisjakt. Så att du också kan få in sånt som inte är lika uppenbart för att också få förståelsen för vad kan vi förvänta oss av typ så här Black Friday? Vad kan vi förvänta oss av Cyber Monday? Är det bättre att vänta? Hur brukar logiken se ut och göra sannolikhetsbedömningar? prisutvecklingar. Vad är din känsla då? Är det gynnsamt att köpa reavaror på de här tillfällena? Är inte det, har inte liksom, eh, ja. handlarna redan listat ut det? Jo, och jag tror så här utan att ha full fundamental, fundamentalt belägg för det, men att i nästan samtliga varor så finns det något enskilt tillfälle under året då det ges ett ännu bättre tillfälle att köpa varan till ett ännu lägre pris. Men de är oftast mycket tillfälliga. Och Då handlar det ju om att ha motståndskraft. Att kunna stå emot det här habegäret och säga så här, att jag står beredd. Ungefär som att jag har bestämt mig redan nu för att jag ska köpa Civilization 5 eller 6. Ja, det, det senaste. Och det senaste släpptes ju för tre år sedan. Till paddan. Jag vet att jag ska köpa det och jag vill inte betala över 60 kronor. Och ett normalt pris brukar vara 200-250 kronor. Men jag vet att det kommer drives på det här. Så ganska snart så kom jag att köpa det här och nu har det gått ett år och när det väl var nere där för precis ett år sedan innan jag skulle gå på semester så började jag vela. När jag såg att det var nere så här men det kanske kommer bli ännu billigare. Och vad var det då? Och så gick jag med. nej men Då var det väl typ 60 spänn. Ja, var det. Kanske 70. Ja. Men jag kan, jag kan ångra så här i efterhand att jag inte köpte. för jag du köpte inte? jag köpte det inte. Så det står fortfarande på inköpslistan. Det har gjort i ett och ett halvt år. Jag bara inväntar rätt tillfälle. Jag vet att jag kommer att ha stor glädje, stor behållning av att spela Civilization, för jag älskar det spelet. Så nu sitter du bara och rullar tummarna? Dagen jag bara sitter och väntar. Men det, är inte, det här är ju bara en. Det är inte det här jag sitter och väntar på. Ah, okay. Utan det är så många det andra saker. En hel av allt sånt ja. mm. Är du så sparsam som du utger dig för att vara? Ja, men jag tänker nog inte ens på det. Det, bara, det har men, blivit automatiskt. Men jag kan, kan outa en sak. Det, jag kommer att vara med i en nysatsning som Mauri gör, som heter mm. Nummer ett i Sverige. <laughs> Och Då möter han de som är nummer ett inom olika områden. Och det första avsnittet som hittills har släppts var med Sveriges bästa liv, ja, livvakt. Mm. Och Sen ska jag vara med som Sveriges främsta snåljobb. Eller, ja, ja. snåljobb. Jag kommer kalla det ekonomisk. Men då fick jag frågan, så här. men jag tror inte riktigt på det, så här. vad unnade du dig senast? Någonting som du unnat dig, som inte var helt nödvändigt, men det var bara roligt. Och, och då började vi gå igenom och titta gemensamt på... Så här, mit, mit, ja, för det, du ser ju alla transaktioner som har gjorts. Ja. Och sen försöker jag förklara vad det är. Och då började vi landa i att här, den 20 maj, då fyllde jag i år. Mm. Då bjöd jag faktiskt ut eh, hela familjen, ja, mina barn och min, min respektive, på eh, Taco Bar i Sollentuna centrum. Och så delade vi alla på två tallrikar Nacho Deluxe, stora tallrikar. Två tallrikar då på fem personer. Och så delade jag med min partner på en öl som vi tog tillsammans och barnen fick två eh, pepsi -kolor. Och delade på? De delade på tre stycken. <laughs> ja, det var ju väldigt skönt Nej, men jag, jag, jag kände ju att här, det, här, det här är ju ingenting som vi gör till vardags. Ja. Det här, eh, men inser du inte själv också att det är lite konstigt? fast när man lär sig... Det, det så blir... mycket kostar ju inte en kola. Nej. En till bara. Nej. Och, jag, och jag köpte en Cola i, så sent som igår. Också återigen en pepsi kola En med socker och en max med, utan socker. Då. Eh, och, och Sen skulle jag då, ha med dem när jag skulle eh, ligga på en båt som jag fick låna av pappa. Eh, och så tänkte jag att jag ska snabbfrysa dem. Och det kan jag rekommendera att inte göra I, och sen glömma i frysen. Och exploderar det? Ja, den sockerfria gör det. Men inte den med socker. Den med socker den har bara töjts ut och är till bristningsgränsen och knappt igenkännbar som burk betraktad. Medan den max sockerfria versionen har ju bara Och kanske förstört lite annat i kylskåpet? Nej, allting är välpaketerat. Det är inte så att det ligger en lös köttbit i stoppet. Utan det är väl paketerat, så det är inga problem sådär. Men du med, du kostar på dig plasten för att paketera det här? Ja, för att de återanvänds ju Aj, från det. brödpåsar till ja. exempel. och Brödpåsen har du köpt, och så har du så här korta datum där det kan vara 5 kronor för ja, en, en stor rulle med tekakor, eller om det är Polarbröd, någon kopia. Ja. Eller <laughs> sånt där. Aj, du, jag får ju känslan av att du är ungefär så snål som du utger dig för att vara. Eller ekonomisk. Ekonomiskt ja. Och inte snål mot andra. och Det är nog också ja. viktigt då. Ja. Och säga, Det ska inte drabba andra. Men, men många ja. kollegor här på Nordnet som fortfarande minns dig minns ju dig som den som gärna åt resterna från andras mm. lunchtallrikar. Det drabbar, återigen, inte någon annan. Det, drabbar ingen annan. Nej, utan det är så här, saker som hade ja. egentligen förstört vår miljö. Ja. Men du tar på dig. Så, så tar jag på men låter min matsmältning ta hand om det istället för att det ska brännas upp. Ja. Eh. Eller en ja. energikrävande komposteringsprocess som inte heller alltid säkert blir av för att du blandar det där i samma kärl. Och, ja. Ja. Nobelt av dig, Günther. Ja, det, det är väldigt fint. Du, Avsnitt 400, Sparpodden. Mm. Vi har hållit på här ett bra tag. Jaha. Jag skulle säkert kunna snacka ett bra tag till. Säkert. Det tar inte slut på idéer. Nej. Men du har levererat lite affärsmodeller och lite andra spartips, mm. som sig bör. Du Otroligt roligt att ha dig tillbaka här i Sparpodden. Jättekul att vara här. Och det kommer säkert bli fler gånger framöver. Det hoppas jag. Ja. 500 rycker allt närmare. Det är ju så ja. för varje vecka som går va? Ja. Du jag hoppas att du får en riktigt härlig, men sparsam sommar också. Ja, den ska bli billig. Den ska bli billig. Mm. <laughs> Inga lyxcharter. Även om man kan fynda lite nu, men du går inte på de här nedsatt 70%? Nej, om, inte, om, inte, om jag inte nödvändigtvis behöver det. Så när, ja. nödvändigtvis behöver man en charter? Oh, oh, nej, det behöver du inte. <laughs> Just det. <snar> nej. Oh. Fantastiskt. Till er lyssnare, ni får en fantastisk sommar också. Eh, Sparpodden, det kommer ett nytt avsnitt varje onsdag. Om dock lite för inspelade, så jag kommer inte sitta här på kontoret. Men det kommer ett avsnitt varje onsdag, det lovar jag. Günther, tack för att du var här. Tack.